Pilot. Här kommer piloten, okej. Hur har du tänkt ta ner den här för backen på ett säkert sätt idag? No, vi har ju lagat hål här för benen så att jag är bra att bromsa med dem så att ingen fara att köra av vägen. Har ni testkört den här? Ja, jag gick hit med den så att jag provar en hel del. Spela Lindemarsikal. Jo. Andra i fastlaskainen.